Ja, snackisen i matchinledningen på Bern Arena var inte det tama anfallsspelet, utan att domare Stefan Johannesson efter 20 minuter tog saken i egna händer när han justerade tillbaka målstolparna i rätt läge. IFK Göteborgs målstolpar i första halvlek. För titta vad IFKs målvakt Kim Christensen gjorde före avspark när han flyttade in stolparna och alltså förkortade mållinjen. Men någon direkt påföljd mot Christensen och Göteborg blev det inte. Domare Johannesson checkade även ÖSKs målstolpar. Hemmalagets John Alvbåge, klart nöjd med att bli godkänd. Vi hoppar över resten av en mållös första halvlek. IFK Stefan Selakovic längtar efter att göra mål igen. Hade ett par bra lägen före paus. Här i den 53:e matchminuten ett ännu bättre. Inbytte Nordin Gerzic slog bakom mycket av Örebros offensiva ambition. Som framspelningen här till Magnus Kihlbergs chans att spräcka nollan mellan två försvarsstarka topplag. Inför säsongens bästa publik i Örebro drygt 11 000. Men det slutar 0-0. Tungt poängtapp, inte minst för Göteborg.